När jag träffade dem i Sollentuna centrum och sånt, vilket jag gjorde ett antal gånger och kanske någon gång i Söderhamn, så ja, vi pratade väl en kvart och de vanliga frågorna. Och han var i den kontakten normal, helt normal, i den mån han inte var påverkad särskilt mycket, och det var han väl ofta tyvärr. Men jag tyckte vi, han kände igen mig, han var glad att se mig, detsamma jag. Och ja, när vi pratade om ditt och datt, och naturligtvis också om den stora frågan, did you do it? Fick du något svar där? Ibland sa han, nej, jag tror inte det. Och efter ett ganska långt samtal så sa han, jag vet inte. Det kanske var jag, det kanske inte var jag, jag vet inte. Det kan ha varit jag.